Malcolm Mensa, midsommarledigheten, det blev inte så mycket av den i år. Det blev ingenting faktiskt. Vi tränade ju både fredag, lördag och så nu söndag. Så vi har varit här. Gött ändå att få spela fotboll. Ja, man ska inte klaga. Speciellt när det är sånt här väder så får man njuta. Hur känns kroppen nu då? Nu är det ju snart match igen. Ja, äntligen. Det känns som att det har gått segt. Men kroppen känns bra och vi känns väl förberedda inför tisdagen nu. Och väldigt taggade på att spela tävlingsmatcher nu igen. Liksom. Det får man aldrig nog av. Ja, ni har ju haft två träningsmatcher här nu under uppehållet. Vad säger du om dem? Vad har du fått för svar därifrån tycker du? Svårt att kanske leta svar mer än att man kanske försöker hitta sin form och hitta liksom, lite fitness och komma igång liksom, med kroppen och känna att man orkar 90 minuter nu när det väl gäller. Liksom. Så det var bäst med att, klart vi har jobbat på våra egna delar också, men generellt så har det varit mycket byten. Första matchen mot Hammarby där, så var det mycket byten så att alla skulle få spela, så att man matchas mycket, lika mycket. Liksom. Så det har varit mer fokus på att hålla kroppen, alltså komma tillbaka till den nivån man hade innan liksom, fysiskt sett. Liksom. Så, men det känns bra. Mm, och Örgryte hemma på tisdag. Hur mycket har ni hunnit prata om den matchen? Jo, såklart vi har pratat om dem lite granna. Sen i det stora hela så är det ju oss själva som är fokus på liksom, att vi måste höja oss ett par nivåer liksom, och det är det vi har tryckt på den här ledigheten då, liksom, uppehållet. Så det känns bra.